wrap around my room with a room chocolate fountain. Har du jeansjacka? Nej. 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 Såg jag kine. Jag tycker du är lite busig. Ah, okej. Okay. Underbara ögon som jag gillar att vira in mig i. Ja. Det är kul att se den här livsgnistan. Alltså, jag glömmer vad jag ska säga helt seriöst. Koko! Mm. Tova. Ja. Du är en fin människa. Du med. Hej alla mina små förklarbitar, idag sitter jag med Barbro som är ifrån Marabou. Gipsy! Yay! Och idag så ska vi göra världens snällaste YouTube-tag som heter Kramkalas. Och det handlar alltså om att man bara ska sprida massa kärlek på YouTube, för det finns massa hat på YouTube och andra sociala medier, och det tycker vi såklart inte är kul. Så let's sprida... Ja, precis. Let's sprida massa kärlek nu. Ja! Ja! Det gör vi! Ja, jag säger detsamma. Alltså, det har varit så mycket käbbel och tjafs och tråkigheter på internet. Ja. Och då är det kul. Ja. Om vi kan göra någonting bra och glatt och kul istället. För nu fyller Marabou 100 år och då vill de ju sprida lite... Ja, precis. Till glädje. Lite Och det kan man få till. Ja. Om man är snäll. Ja. Man behöver inte vara dum. Man kan faktiskt ge varandra en kram här och var. Ja. Ge mig en nu. Ja. Tack. Åh, oh, skönt. Jag har inte fått en kram på 10 minuter. Ja, man känner verkligen kärleken. Ja. Jag tänkte fråga dig. När kramade du en person senast? Och då menar jag igår. Igår? Ja. Fattar inte. Ja, vem kramade du senast igår? Igår? Vår fråga. Vi byter. Det är en svår fråga. Vem kramade du senast imorgon? Nej, imorgon har inte hänt. Det kan man inte fråga. Beskriv en dålig kram. Hur blir det en kram dålig? Om man inte får kramen tillbaka, typ. Att personen inte kramar tillbaka. Den håller inte om den bara står helt stilla. Ja, det känns ju lite kyligt. Ja. Jag håller med. Jag har varit med om det. När jag kramade en person en gång. Ja. Så fick jag inget tillbaka. Sorgligt. Ja, då var man ju ledsen. Va? Då går man hem på kammaren och funderar på Vad har jag gjort för fel, tänkte jag. Om du skulle gifta dig med en choklad, Tova, vilken choklad skulle du ställa dig vid altaret med? Bubbly caramel, tror jag. Bubbly caramel. Mm. För att den är vad? För att det finns två grejer. Liksom. Det finns vanlig choklad i den och sen är det bubblor i den så man kan hinna andas med den chokladen. Det är jävligt bra. Och sen så är det så här kräm. Och kräm, det vill vi ju alla att en bra flickvän / pojkvän ska ha. Du ska ha bra kräm i folk. Ja. Då blir det bra. Själv skulle jag gifta mig med koko. För att jag skulle tycka det var härligt att dofta kokos varje morgon. Ja, nice. Vem skulle du vilja doppa i en chokladfontän och sen slicka av? Är det en konstig fråga? Nej, absolut. Helt normal. Okej, nu tar vi 5 stycken fina ord om varandra. Du börjar. Okej, du är snäll. Ja. Omtänksam. Ja. Jätterolig. Ja! Jättefint hår. Ja! Och jättefina läppar. Ja! Ja! Så har jag. Ja. Och då du är. Du är en väldigt bra YouTuber. Oh. Du är en fantastisk människa. Oh. Du är väldigt kärvänlig. Och du har väldigt fina ögon. Och jag tycker att du är en underbar tjej som är bra för den här unga generationen. För du sprider det som alla andra borde göra också. Och det är kärlek. Oh. Därför tycker jag om dig. Tack. Jag tycker om det också. Tack. Ja, men hörni, den här kärleken som vi sitter här och känner tillsammans. Ska vi inte ta och sprida den vidare? Jo, det tycker jag. Och vad ska man göra då? Jo, man ska hashtagga och fota sig själv när man kramas med någon. Ja. Och då hashtaggar man med kramkalas. Ja, och då skänker man 1 krona till Rädda Barnen. Och det är jättebra för 1 krona gör mycket skillnad, eller hur? Oerhörd skillnad. Ja. Jättebra ja. Blir det om man gör det. Ja, verkligen. Så lägg ut era bilder på Instagram och hashtagga kramkalas. Så gör vi internet till en snällare plats. Det ska bli mycket snällare och gladare. Nu ska jag gå och bada, för det är varmt. Hejdå! Så det var allt för denna videon. Visst var den jättemysig. All den här kärleken fortsätter på Saras kanal, så ni måste gå in och kolla den imorgon. Annars hoppas jag att ni tyckte videon var jätterolig och att ses nästa. Puss hej med er sötspåsötnysa. Mamma.